Alkohol förbjuds på krogen efter klockan 10 till följd av skenande smittspridning, och nu bråkar alla om vem som är ansvarig för att Sverige än en gång drabbats av högre smittspridning än sina grannländer. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Statsminister Stefan Löfven och socialminister Lena Hallengren presenterade under en presskonferens i veckan restriktioner som i princip stänger landets krogar efter klockan 10 på kvällen. Hur kunde man lätta på restriktionerna för bara ett par veckor sedan när okontrollerbar smittspridning nu anges som skäl för långtgående ekonomiska och sociala ingrepp? Hur har det svenska ansvaret för krishanteringen egentligen sett ut, och vad säger detta om den svenska förvaltningen? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Om du gillar mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Det är endast tack vare ert generösa stöd som jag kan fortsätta leverera ambitiösa och aktuella videokrönikor varenda vecka. Så ett stort tack till de av er som bidrar. Är du ny här på kanalen så kan du med fördel prenumerera här nedanför. Klicka i den där eländiga klockikonen och se till att prenumerera på mitt veckobrev, så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer. Vilket jag gör i nöd och lust varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om smitta, strategi och syndabockar. Häng med! Tycker du att graven är för djup? Nåvälan, så ta dig då en sup. Ta dig sen dit och en, dit och två, dit och tre, så dör du nöjdare. Så diktade en gång i tiden den svenske nationalskalden Carl Michael Bellman om både livets förgänglighet och om den förtröstan som för många står att finna i Backi tempel. Det är oklart om Bellman upplevde någon pandemi, men den rådande situationen hade han med stor sannolikhet inte varit nöjd med, då döden gjort sig så närvarande att Sverige beslutat att stänga sina krogar. All försäljning av alkohol förbjuds efter klockan 22 på kvällen. Förbudet träder i kraft den 20 november och gäller till den 28 februari nästa år. Vi står inför ett läge som riskerar att bli nattsvart. I det läge där vi är nu så bedömer regeringen att vi behöver fler åtgärder för att hejda smittspridningen. Därför så blir försäljning av alkohol förbjudet efter klockan 22, och det är enligt ett förslag som regeringen remitterar nu idag, och det är tänkt att börja gälla från och med den 20 november. Beslutet är ett resultat av en explosiv utveckling av antalet covid-smittade i Sverige och representerar en tvärvändning jämfört med de nyligen fattade besluten om att lätta på smittskyddsåtgärderna. För bara 3 veckor sedan fattade regeringen nämligen beslut om att häva skyddsrekommendationerna för personer över 70 år och höjda antalet tillåtna gäster vid sittande sammankomster från 50 till 300 personer. Samtidigt visar siffror från Our World in Data att Sverige under torsdagen gick om även det svårt drabbade USA gällande antalet smittade per capita. Notera att höstens exponentiella smittspridning i detta diagram är korrekt återgiven, men att de inledande månaderna saknar tillförlitlig data på grund av att Sverige inte genomförde tillräckliga tester under denna period. I början av mars kommunicerade nämligen Folkhälsomyndigheten att det inte längre var viktigt att veta hur många i Sverige som var smittade av coronaviruset. Månaden efter ändrade man åsikt och inledde omfattande testning. Men eftersom beredskap saknades bromsades testningen upp ända fram till sommaren. Varför har Sverige varit betydligt sämre än andra länder på att snabbt öka antalet tester som faktiskt genomförs? Jag tycker att man ska vara väldigt försiktig generellt att göra jämförelser och olika nedslag. Men upp då till de där 100 000 så är det ju fortfarande väldigt långt. Vilket är skälet till att det inte går bättre?
Det är en fråga om att det är ett delat ansvar. Vi har 21 regioner i Sverige som jag tycker har gjort ett fantastiskt arbete. Men nu måste de också se till att göra det möjligt att testa fler. Du säger att kapaciteten, den finns. Du säger att det här är viktigt. Folkhälsomyndigheten säger att det behövs 100 000 i veckan. Våra grannländer lyckas med det här. Varför lyckas inte vi? Det känner jag en frustration att vi borde ha fler som testas vid det här laget. Det verkar som att det beror på någon otydlighet här mellan staten och regionerna. Man bör även vara medveten om skillnaden på smittotal och så kallad överdödlighet. Begreppet överdödlighet beskriver den del av antalet döda som övergår de förväntade dödstalen under ett jämförbart år. Somliga vill göra skillnad på de som dör med covid och de som dör av covid. Att dö med covid implicerar typiskt att en gammal människa som dör av andra krämpor även råkade ha covid och därför otillbörligen tillräknas dödstalen som därför blir icke-representativt höga. Läkaren Benjamin Kalischer Welander redogör dock i sjukvårdstidskriften Dagens Medicin för hur risken att övervärdera antalet covid-relaterade dödsfall är försumbar. Som slutgiltigt argument för denna position anför han måttet total överdödlighet, vilket alltså mäter dödligheten mot jämförbara år för hela populationen, där differensen utgör coronans inverkan på mortaliteten. Enligt Statistiska centralbyrån ser Sverige ut att få en total överdödlighet på ungefär 5000 personer, förutsatt att dödstalen inte fortsätter att stiga till följd av den skenande smittspridningen. Trots en relativt låg smittspridning i början av hösten som gav politiker och myndigheter chansen att återupprätta den skamfilade svenska strategin som en framgång, har nu Sverige åter högre dödstal per miljon invånare än de övriga nordiska länderna, vilket i sin tur kommenteras med orden “oklart varför”. Varför vill du ha lockdown? Emo-Henrik har kommit på besök. Hej Emo-Henrik! Varför älskar du lockdown? Alltså, jag älskar inte lockdown. Varför tror du det, Emo-Henrik? Sverige har inte lockdown och du kritiserar Sverige så då vill du ha lockdown. Nej, men Emo-Henrik, alltså, jag kritiserar bara den röriga svenska strategin. Det är en perfekt strategi. Platta till kurvan och ingen lockdown. Och platta till kurvan är ingen strategi, det är ett mål som alla delar. En strategi är en mer övergripande... Det är en perfekt strategi, platta! Och hur tycker du det går med plattandet då, Emo-Henrik? Du vill ha lockdown! Nej, tvärtom. Jag tror att en mer verklighetsförankrad och långsiktig strategi baserad på god beredskap, omfattande smittspårning och isolation av smittade kan tillämpas just för att undvika en långvarig lockdown. Så du vill inte ha lockdown? Nej, Emo-Henrik, jag vill inte ha lockdown. Men jag tror att ju sämre framförhållning och beredskap man har, desto allvarligare blir konsekvenserna längre fram. Och därför är det viktigt att idka självkritik rörande de brister som finns i Sveriges beredskap och krishantering. Det är det den här videon handlar om. Emo-Henrik, nu får du ta och gå och lägga dig. Pandemifrågan är extremt komplex och, no pun intended, infekterad. Det finns ingen som med säkerhet kan säga exakt hur denna unika krissituation bör hanteras, men det är tydligt att avsaknaden av en sammanhållen svensk strategi lett till både reaktiva, senkomna beslut och en ryckig, nästan obegriplig kriskommunikation. Vikten av att så tidigt som möjligt hantera problem med en exponentiell utveckling kan inte nog betonas. Ett exponentiellt problem som hanteras bara ett par tidsenheter för sent har i dessa fall ofta mångdubblats i magnitud. Och att ta kortsiktiga, reaktiva impulsbeslut riskerar därför att få katastrofala konsekvenser. För att överblicka detta har jag därför sammanställt en tidslinje som illustrerar Sveriges reaktiva bedömningar, utspel och helomvändningar. Den 8 februari säger generaldirektören för Folkhälsomyndigheten till Svenska Dagbladet att
Coronaviruset kommer inte att spridas i Sverige under nuvarande omständigheter. Den 26 februari meddelar krisberedskapschef Johanna Sandvall till Sveriges Radio att vi har en god beredskap. Den 5 mars hävdar statsepidemiolog Anders Tegnell i Dagens Nyheter att det finns all anledning att tro att vi har pikat. Den 8 mars hävdar Tegnell att coronakulmen kommer på måndag eller tisdag och att hans prognos 3 dagar tidigare var lite för optimistisk. Den 15 mars uttrycker Tegnell stöd för den brittiska flockimmunitetsplanen. Den 22 mars uttrycker Tegnell hopp om att kurvan håller på att plattas ut. Den 31 mars tror Folkhälsomyndigheten på flockimmunitet i april. Den 15 april tror Folkhälsomyndigheten på flockimmunitet i maj. Den 14 maj tror Folkhälsomyndigheten på flockimmunitet i juni. Den 16 juni meddelar Tegnell att Sverige har pikat och är på väg ner. Den 17 juli hälsar Johan Carlsson att andelen immuna i Stockholm kan ligga uppemot 40%, vilket innebär att flockimmunitet nu är nära. Den 21 juli säger Tegnell till Dagens Nyheter att Sverige kommer att klara sig bättre än Norge vid en ny smittvåg. Den 21 augusti fastslår statsminister Stefan Löfven om Sveriges strategi. Vi valde rätt. Den 30 augusti säger Johan Carlsson till Svenska Dagbladet att vår bedömning har visat sig vara korrekt. Den 12 september uttrycker Anders Tegnell förvåning över den ökande smittspridningen. Den 16 oktober fastslår Anders Tegnell att Sverige inte har en andra våg av smittspridning. Den 22 oktober tar man bort smittskyddsrestriktionerna för personer över 70 år och höjer publikgränsen till 300. Den 1 november konstaterar Anders Tegnell att ökningen av antalet smittande är värre än väntat. Den 2 november meddelar Region Stockholms hälso- och sjukvårdsdirektör Björn Eriksson en jätteökning av antalet smittade i Stockholm och konstaterar: vi har tappat greppet. Den 10 november är Sveriges nationella testkapacitet överbelastad och socialminister Lena Hallengren kallar till krismöte nästa vecka. Kortfattat kan man sammanfatta den reaktiva svenska krishanteringen i 8 faser. Först är vår unika strategi bäst i hela världen och alla andra gör fel. När Sverige börjar få höga dödstal hävdar man att andra länder kommer att dö ikapp oss längre fram. När siffrorna börjar se riktigt dåliga ut meddelar man att det kommer att ta flera år innan man egentligen kan säga någonting alls. När den svenska strategin börjar betraktas som en katastrof framhåller man att Sverige egentligen har samma strategi som alla andra. När Sveriges förvaltning kommer tillbaka från sommarlovet är smittotalen låga, varefter man på nytt deklarerar att Sveriges unika strategi är bäst. Man uttrycker sedan förvåning när smittan börjar skena på nytt, för att några veckor senare konstatera att det nattsvarta läget bör skyllas på regionerna. Krona, jag vinner, klave, du förlorar är ett talesätt som illustrerar hur en slug bedragare lyckas tillskansa sig själv alla fördelar på motpartens bekostnad. På detta genant opportuna sätt tar den svenska regeringen varje tillfälle att ta åt sig äran när någonting ser ut att gå bra, samtidigt som man på ett helt skamlöst sätt skyller ifrån sig när det går dåligt. Redan under krisen i våras var socialminister Lena Hallengren hela tiden mycket noga med att betona att varken mål eller ansvar var hennes. Det är ett helt samhälle som faktiskt har ett gemensamt ansvar. Det är en fråga om att det är ett delat ansvar. Men återigen, det är inte mitt mål och det är faktiskt ett gemensamt mål. Det är inte mitt mål, jag tror det är väldigt viktigt att säga det. När Hallengren i veckan intervjuades i SVT-programmet Uppdrag granskning la hon på ett flagrant sätt skulden för alla problem på regionerna. Ni misslyckades med att få igång testningen, den omfattande testningen,
Hur kommer det sig? Ja, men väldigt intressant fråga, och den tycker jag man ska ställa till alla regioner som ju har ett ansvar för att man testar, att man smittspårar, att man klarar av att ha allt det som en testning innebär. Jag är förvånad över, på riktigt, att inte regionerna tog sin del och omsatte det i verklig testning. Varför de inte tog sin del av testningen, jag tycker det är svårt att svara på. Jag är inte ansvarig för hälso- och sjukvården i varje region. Det är en intressant fråga till regionerna som hade pengar, som hade en strategi, som hade labbkapacitet, som hade ansvaret och som hade eget smittskydd att avgöra hur ska vi nu bekämpa smittspridning. Jag tycker det är synd om diskussionen nu, när vi dessutom går in i en nästa våg eller fas, eller vi ska säga, av pandemin, handlar om att man hela tiden ska skylla ifrån sig ansvar. Men du gör ju det själv. Nej, jag skyller inte från mig ansvar. Vad har du för ansvar då? Jag har inte hört att du säger någonting om ert eget ansvar. Jo, jag pratar om det hela tiden. Denna hantering är inte bara oacceptabel, den är för statsmakten fullständigt ovärdig. Att som ledare skylla ifrån sig på andra delar av den organisation man själv leder är inte bara uselt ledarskap, det är även direkt destruktivt och demoraliserande. Jämförelsevis så vore det fullständigt otänkbart att en styrelse skulle acceptera att den verkställande direktören för ett företag upprepade gånger skyllde ifrån sig på företagets olika underavdelningar under premissen “Jag vet inte varför de inte gör sitt jobb på rätt sätt”. Let's fire some employees. Det är ditt jobb att se till att alla andra gör sitt jobb. Att regeringen skyller ifrån sig på regionerna är inte bara förtroendeeroderande, som pojken som ropade varg, för dessa konstanta bortförklaringar parade med hyperbola utfästelser där förhoppningar, killgissningar och rena önskemål ges sken av att vara datadrivna prognoser motsvarar inte bara falska rop, utan även att man syr upp en hel jävla garderob av tredelade vargkostymer vilka hela den svenska staten sedan valsat runt i inför hela världssamfundet. Och reaktionerna är snarlika, oavsett om krisen gäller migration, kriminalitet, pandemier eller någonting annat. Ingen såg det komma. Jag tror ingen såg det komma. Jag tror inte att någon kunde förutse. Återigen, vi har inte varit riktigt förberedda på att det också skulle kunna drabba oss. Ansvaret ligger hos någon annan. Regionerna har ansvar för att ha den sjukvårdsmateriel man behöver. Att upprätthålla ett beredskapslager är ju inte det som är ansvaret. Vi har varit naiva. Sverige nog har varit naiva. Denna ovilja att acceptera en oönskad händelseutveckling in i det sista ger upphov till den typ av illa förberedda och drastiska beslut som till exempel den plötsliga stängningen av Öresundsbron 2015 eller omsvängningen från minskade restriktioner till den drastiska krogstängningen bara ett par dagar senare. För den som inte accepterar verkligheten som den ser ut, utan som vidmakthåller att mitt i Europa bygger inte murar eller att Sverige inte drabbas av någon andra våg, tvingas slutligen helt oförberedd reagera när problemen redan står i farstun och stampar. Denna urvaket reaktiva politik dominerar sedan länge hela den svenska förvaltningen. Och varje drastisk panikreaktion man tvingas genomföra följs oundvikligen av meningslösa utfästelser av typen “Sverige ska ha världens bästa skola, världens bästa sjukvård och världens bästa åldringsvård. Sverige ska knäcka gängen, fixa lägst arbetslösheten och dessutom rädda klimatet.” Remember the Save Our Fragile Planet essay contest? Men samtidigt betyder det allt mindre när politiker häver ur sig dessa tomma floskler, eftersom det för allt fler är helt uppenbart att Sveriges samlade förvaltning inte ens skulle kunna leverera världens bästa korvkiosk, än mindre ett helt skolsystem, en ordningsmakt eller en försvarsmakt. Det finns ingen anledning att i rådande situation peka finger och göra enskilda individer till syndabockar, för de svenska myndigheternas oförmåga att hantera en verklighet som inte stämmer överens med deras egen ideologi vittnar om att problemen är systemiska och genomsyrar hela den svenska förvaltningen. Den svenska förvaltningen och dess tjänstemän har under många år inte bara politiserats, de har även anpassats för en så idealiserad verklighetsbild att de inte längre förmår tjäna sitt syfte när de konfronteras med svåra samhällsproblem.
Kriminalpolitiken ideologiserades redan under 1960-talet när uppfattningen att brottslingar är offer för ett orättvist samhälle fick brett genomslag. Brottsbalken förändrades då från strafflagar till kriminalvård, där ogynnsamma socioekonomiska förutsättningar ansågs vara kriminalitetens rot. Försvarsmakten tilläts under decennier av regeringar att förfalla, med motivationen att det efter Sovjetunionens fall inte längre existerade några militära hot mot Sverige. Sveriges beredskapsförordning upphävdes 2002, varefter enorma beredskapslager destruerades under förevändningen att man vid kristillstånd istället skulle beställa hem de varor man behövde. På samma grund negligerades upprättandet av krisberedskapslager för medicin i samband med att apoteken privatiserades. Smittskyddsinstitutet hade djupa rötter. Redan 1909 upprättades den Statsmedicinska anstalten för att diagnostisera smittsamma sjukdomar. 1937 utvidgades anstalten till att bli Statens bakteriologiska laboratorium, vilket bedrev forskning och producerade egna vaccin. I samband med AIDS-epidemin ombildades 1993 SBL till Smittskyddsinstitutet, vars uppdrag var att agera som kombinerad smittskyddsorganisation, forskningsinstitution, vaccinproducent och som ett operativt organ för konkret epidemibekämpning. Den 1 januari 2014 ombildas Smittskyddsinstitutet till Folkhälsomyndigheten och får ett mer holistiskt uppdrag som kunskapsmyndighet rörande allmänna hälsofrågor. I samband med detta förlorar myndigheten även banden till sina 6 forskningsprofessurer, vilka formellt överförs till Karolinska institutet. Det är på grund av Folkhälsomyndighetens holistiska hälsoperspektiv som dess tjänstemän exempelvis nu väger in rättvisefrågor på arbetsplatsen i sin bedömning av hur man bör förhålla sig till social distansering i en pandemi. Spotify-chefen Daniel Ek, han leder ett företag med tusentals anställda. Han uppmanar nu alla sina anställda att stanna hemma. Det finns ju en aspekt i det här som liksom handlar om jämlikhet och lite sådana aspekter också. Det här är ju vissa grupper i samhället som kan göra på det här viset, men inte alla. Och hur ska vi liksom få till det så att det blir på ett bra sätt så att vi fortsätter ha en jämlikhet i samhället och att alla har samma chans att liksom hålla sig friska. Sedan det kalla krigets slut har denna typ av organisationsteorier och managementfilosofi anpassat myndighet efter myndighet för en värld utan krig, utan konflikter och utan hot som inte lätt kan hanteras genom en onlinebeställning. Det är som att hela Sverige på ett par decennier uppsåtligen har anpassats för en värld befolkad av kramsugna jättebebisar. Där myndigheternas huvudsakliga uppgift varit att se till att folk njuter balanserat och inte sitter för mycket. När de så möts av en värld präglad av brutal organiserad brottslighet, av nya militära hot och en pandemi av aldrig tidigare skådad omfattning, står dessa myndigheter som rådjur med uppspärrade ögon inför verklighetens annalkande strålkastare. Detta duger inte. Man måste som nation göra ett val. Antingen accepterar medborgarna att genom skatt finansiera vissa typer av gemensamt skydd, eller också så måste man öppet deklarera att det är upp till var och en att klara sig bäst han kan. För tålamodet med nuvarande hybridlösning, där staten utgräver enorma summor i beskattning utan att leverera respektabel service tillbaka till medborgarna, är redan slut. Och det är detta missnöje som babyförvaltningen kallar för farlig populism. Jag kallar det helt vanlig bonnaheder. Får jag inte hästen jag har betalt för, får hästskojaren förr eller senare på truten, oavsett vad han kallar det. Tycker du det är rimligt att myndigheter anpassas för en bister verklighet snarare än för en utopisk förhoppning? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten. Har du egna erfarenheter av reaktiva myndigheter i allmänhet eller pandemihanteringen i synnerhet? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför.
Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Kom dock ihåg att alltid vara artig, även mot dina meningsmotståndare. Jag accepterar inte personpåhopp eller aggression i mina idédrivna kommentarsfält och jag vill inte se strider för eller emot Anders Tegnell som person. Tack för att ni respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag förordar ingen lockdown. Men jag kräver en uppstramning av den svenska förvaltningen om ni ämnar fortsätta att kräva in mer än hälften av folks pengar i skatt. Tack för mig och tack för att ni har tittat.